Och sen då så har vi en till fråga från en som heter Sander som skriver så här. Jag undrar hur länge ni har jobbat med musik? Vill du börja? Ja, så här va. Nej, men jobbat med musik. Det känns så här konstigt att säga jobba, för mig är det här, det är mitt liv liksom. Mm. Men jag har hållit på med musik så länge som jag kan minnas. Jobbat med musik lite när jag var i Idol, jag var med i Idol 2011. Mm. Och då kan jag väl säga att det började lite mer professionellt på riktigt liksom. Så när jag var 15 typ så. Fantastiskt ju. För mig har det också varit så här. Jag svarar väl alltid likadant, men jag började sjunga typ när jag började prata. Så att, och konstigt nog har jag alltid haft samma inställning att jag vill bli artist. Och tänker fortfarande likadant idag, så det var likadant i 18 år. Och började väl också jobba ordentligt, började skriva mycket låtar och mycket till USA. Jag kom precis hem från Los Angeles. Ja, då är du lite trött alltså. Ja, precis. Men det är okej. Okay. Men det började med redan typ när jag var i 12-årsåldern och liksom kom igång ordentligt och verkligen satsa på det jag ville och hitta sitt eget sound och liksom sådär. Och sen så var jag med i Mello både 2015 och 2016. Och, Det var jag också. Men vad roligt att ni verkligen visste från så tidig ålder. Det är fantastiskt. Här är en fråga ifrån Valdemar Allingsås som säger så här. Hur hörs det? Det är en bra fråga. Hur hörs det inte att ni andas när ni sjunger? Bra fråga ju. Wow! Det där var svårt. Jag tycker typ att det kan höras på mig ibland. Alltså när jag blir riktigt nervös. Alltså hur man andas in innan olika liksom fraser och så här meningar. Bara. Jag håller nog med. Men när har ni varit nervösa då? Melodifestivalen tyckte att det hördes jättemycket. Alltså jag tyckte det var skitirriterande. Man går in på klippet och kollar så kanske man hör en andning. Ja, vet inte det var för att man var nervös. Men lite skakig tror jag. Men jag känner nog samma sak. Just Melo är det som blir stort och man blir så här. Ja, just man har ju bara den där låten på sig liksom visa allt och då blir det, ja, det blir rätt mycket pass. Ja, men det förstår jag verkligen. Okej, här är en från Tindra. Vad skulle ni jobba med om ni inte var artister? Fint namn, Tindra. Det hade jag också velat. Ja, verkligen. För min del, jag har aldrig haft någon sån här plan B och jag skulle aldrig tycka att det var någonting som var lika kul. Tråkigt svar dans kanske, för det är typ med samma sak och jag, men jag gillar... Det är typ det. Det är typ det. Skitbra dansare. Tack. Annars, jag vet inte, jag tror typ att det var jäkligt... Eller nu får jag inte svära, förlåt. Väldigt häftigt att jobba som läkare. Men det är något helt annat. Alltså. Ja, det är verkligen något helt annat. Alltså, jag är verkligen samma sak där. Jag har heller aldrig liksom haft en plan B riktigt. Jag har alltid velat bli popstjärna. Men så här, i ett annat liv så skulle jag älska hästar och jag älskar att rida. Och sen så älskar jag att så här bestämma. Alltså jag har sagt det här ganska många gånger, men det är verkligen det. Jag hade gärna velat bli en ridande polis. Du har sagt det, jag har hört det innan. Jättebra. Ni har skickat in frågor och här är en från Carla som säger, hur värmer ni upp inför en konsert? Jag gör inte... Alltså... Gud, vad gör jag egentligen? Jag är ganska så här, innan jag går upp på scen är jag oftast väldigt så här, in i mig själv till att börja med. Så jag är inte så mycket all over the place, utan jag är ganska tyst och fokuserar på det jag ska göra. Typ så, tänker på vad jag ska göra på scen. Brukar göra inte så mycket sångövningar faktiskt, utan mer sjunga igenom låtarna några gånger. Det brukar funka för mig, jag vet inte. Än så länge har jag inte liksom, jag är så ung än så länge, så det har inte tagit så mycket skada, så det kanske är därför man är lite så här, oförsiktig. Men annars så värmer jag upp med dansarna också, som jag brukar ha med mig. Och du då? Med lite liknande. Jag gick in i mig själv jättemycket förut och blev så fokuserad och lite tyst typ. Men numera så står jag bara och sjunger, gör jättemycket sångövningar. Hur kan en sån låta då? Alltså sådana där grejer. Hjälper det? Ja, verkligen. Ja, alltså, om man lyssnar på många av mina låtar är ganska höga. Ja. Så det är viktigt att värma upp det högre registret. Jag brukar bara liksom, värma upp kroppen lite också och sådär. Vilket bra tips för alla er som kanske vill ta höga toner hemma. Vi hinner med en jättesnabb fråga till. Och det är, när var första gången ni uppträdde på scenen, Isa Molly? Oj. På en scen, en stor scen för mig var första gången då i Småstjärnorna när jag var 5. Oj, var du nervös? Ja, fast jag förstod inte riktigt vad som hände. Liksom. Jag visste inte att du var med där. Det var ju en jättelång inspelning, det var ju flera timmar sedan. Man förstod inte att det gick till, så jag trodde att allt bara...
ja, att det gick som på tv liksom. Jag stod där så här, klockan 1 på natten, 5 år gammal. Nej. Tog mitt pris och bara födde henne. Gud vad otacksamt. Ja, jag började tidigt på riktigt. Ja, okay. Du då? Alltså det sjuka, det var typ 4-5 år för mig också. För att min pappa är jazzgitarrist och då fick jag vara med på ett av hans, en av hans spelningar. Och så, så stod jag och sjöng där. Pippi Långstrump. Ja, vad roligt.